Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad. Och sur. Välkommen tillbaka till en nytt avsnitt av min vlogg. Som ni kan se så är jag här ute vid havet. Det regnar, blåser. Men det hindrar inte mig. Cause I'm real as fuck, yo. I am fake. Ah, sådär ja. Yay. Jag kan vara ute i regnet utan att bli blöt i håret. Yay. Okej. Jajamän. Har det hänt något sen senaste gången? Nej. Alltså, jag ser inte. Förra gången hade jag skaffat ett PSD och varit i Bohuslän. Och jag har spelat ett och spelat inte det än så länge. Och det är roligt. Laddningstiderna är horribla, men annars så. Ja, ja. Sånt får man ju räkna med ibland. Men hänt och hänt. Inte så särskilt mycket. Jag har bara varit hemma. Chillat och så vidare. Inte så mycket sånt. Idag ska ni veta. Holy helvete. Vi bestämde oss för att åka hemifrån. Bara för att det var så dåligt hemma. Liksom åskknalla som var precis bredvid huset, fullt med blixtar överallt och ösregn och vind. Så vi bara, fuck this shit, åkte därifrån. För att vi har sån swag så vi åker hemifrån när det blir lite dåligt väder. Men jag är här i Ugglarp. Vi har precis käkat asgod pizza, yeah! Så, det var nice. Åh, oh my god. Jag älskar den videon bara. Det är nice. Helt underbar. Ja. Men så jag sa att jävlar, den stenen var lös. Jag sa att jag skulle massuppladda OTVV. Har inte riktigt blivit av på grund av att jag inte haft tillräckligt med energi helt enkelt. Jag vet inte varför, men alltså när det var sån tryckande värme, alltså jag orkar bara inte. Det står helt stilla här uppe. Men nu när det åskat och så går det ju att andas igen. Så vi får se. Vi får se helt enkelt. Ja. Men jag måste säga det, jag älskar havet och kusten. För även om det blåser lite för mycket ibland så... Jag kommer aldrig lämna västkusten. Seriöst. Visst, jag kan få ett jobb någon annanstans lite mer i mitten av landet. Men då kommer jag jobba där ett tag och sen kommer jag söka på västkusten igen. För att nej, jag vill inte lämna västkusten. Helt enkelt vill verkligen inte göra det. För jag älskar havet. Jag vet inte varför. Även om jag aldrig badar så älskar jag bara stå och titta ut över havet. Filosofera lite. Bara tänka. För till exempel när jag gick på gymnasiet så hade vi bara några meter till havet i princip. Jag vet, lyxigt eller hur? Så på varje rast så bara gick jag ner till havet. Bara stod där, bara tittade ut över det och funderade. Och jag vet inte, jag älskade det så mycket. Så, och man kan verkligen se hur här är typ mitt emellan. Liksom mitten av Halland när man börjar komma över till där Kungsbacka i Göteborg. Nu för att detta ligger här Falkenberg så det är inte så högt upp. Men man börjar ändå redan här märka hur det börjar övergå till typ lite mer Bohusläns-aktig strand. Vad fan var det? Jag har ingen aning. För att liksom nere där jag bor. Där är närmsta havsstället, det är Mellbystrand och Skummerslövstrand. Och där är det bara sand. Men om man tittar här, då är det liksom stenar lite här och var. Och så där borta, någonstans i fjärran, där är det typ bara sten. Och klippiga stränder brukar vara Bohusläns grej. Så man märker verkligen övergången här. Det är lite fascinerande. Ja... Men det här stället är coolt. Jag har aldrig varit här på den här stranden faktiskt. Men jag tycker den ser faktiskt ganska häftig ut. Bara de här lite random stenarna överallt.
tycker det är utmärkt. Lysande cykel. Vad fan är det som ligger där? Ja, det är en plastpåse. Attention warning. Ja, du, alltså det finns en ny grej på YouTube. Det är en person som har autism då. Och vad han gör är att han laddar upp video på sin kanal där han berättar om vädret. Med sättet han gör det på. Alltså jag känner mig så hemsk som skrattar åt det. För tekniskt sett har jag och han exakt samma diagnos. Bara det att min är lindrig och hans är liksom fullt utvecklad. Men han sitter bokstavligt talat och typ skriker ut allting bara. Typ lightning warning, attention, Nova Scotia is getting a hurricane. Alltså, älskar det. Det blåser. Ja, och här är Nils Karlsson för TV1. Som ni kan se, det är enorma vindar här på stranden i Uggla. Och vi förväntar oss ett lågtryck som drar in över Sverige. Som ni kan se här på kartan bakom mig. Ja, jag vet inte varför. Men jag har alltid tyckt att det var roligt med meteorologer. Hur de typ smeker kartan. Älskar det, det är så roligt. Ja. Men, har inte så mycket mer att säga för det har inte hänt ett skit sen senaste gången. Så det här var slöseri med tid, med glad och sur. Tack för att ni har tittat. Hej då. Bye.